Færøernes islandske træner, Carl Gudmundsson, der siger, at han har verdens bedste forsvarsspillere. Og vi skal vel specielt lægge mærke til Jóannes Jakobsen, anføreren på Færøernes landshold, som i øvrigt lige har udgivet en plade, der hedder Hvad gik galt? Så sad der. Joel. Ja! Let's jump here to score! Ja! Ja! Færøerne er 1-0! Hansen Hansson scorer for Færøer! Velkommen til Fótvarpið vi Jóannes Jakobsen. Hesum serliga temapartið fer að snúa sig kappingarstríð millum G og H og 1905 til frá 1905 til 1905. Tær sum selv hesum partið til at han var faktisk upptikin sem við ein annan partið hevur tað sum Diego Maradona ta han lei arna inn, Samsungs eis sum við tolka nokkur mal hevur hukt eftir kost hevur frá stepa kappingin. Så det kan være at Samurai Jimra Sinti knapple inn ute, men det tog ut av en helt langere fotvarsrøve som ble bytt opp i tvei. Men her kommer så prater til Jóannes og mer om kappingarstrøyet mellom HP og GUI i halvfemsnån. Du får din sätt nålig, Jóannes och som med avordnade jag skulle ta en paus och sånt. Det ska ta krävs ju. Nej, ja, nej, paus. När var så gott? Jag måste in i rummet, måste blåsa luft i en docka sån här. Hatta ja, nej, jag är så nervös. Ja, ja. Nej, nej, det var inte en sån docka som du också har, men en sån docka man brukar till att som man murar så att vet, va? Inte som du också har. Det var skönt. Ja, nu så det vi video man sa hur så formen där blev. Ja, ja. Ja, vi skulle nog göra Arne Vigre och med Gibru just nu. Ja, det blev så roller och stall där så. Ja. Då men för inte ta så med upplastar docker här så att man för att ta så om det var ju ett like happening guest i mitten. Det och i Göte utrosar fälla och hoppet. Ja. Og hette så i halvfemsen tog jeg at tikkene kunne, så gøtt utrådafell ikke til mer, da er det noe vutsinger til at stå seg sammen med LUF, og jeg halte det var teipa i linje, ja? Det var sjåner som slutt, det var LUF og GUI som slå seg sammen, men i dag finner jeg en lorsarspurning om GUI og HP i halvfemsen, og vi har haft den nokså lenge, det bare kjørla li fyrir, tja mer i hvert fall, at det gjørs med klokken og på etter, og tar vi så påstande at vi til enda ikke ordentlig blivet. Tui at fötter i halvfems. Så jeg minns ikke ordentlig at det har vært særlig at ta 3-halvfems opp mot 6-halvfems. At det gikk var ordentlig, altså måneder forrere det. Så det var sånn, men nå har vi funnet noen greier og noen haktøl frem. Og det er så at deila sammen med her, Jóannes her. Og akkurat Zoom-kall som så fer av YouTube. Og jeg får vite om det ikke for etter oss, og nå har vi ikke prøvd dette her før, så det kan se om det alltid være at det er for at Rågas og Sinter her på et. Men det er så happy og gøy okay, at glemte kappingarstrøy spørne til ikke for jeg har sett det. Jeg trykker ikke at det glemt, men jeg hører ikke at det har nevnt noe særlig. Men det skal være helt ærlig vi kjenner. Jeg har ikke til noe man tåser seg noe om, man tåser alltid om happy og gøy og happy om sex, men det er ikke alltid at jeg hører noe om happy og gøy og femstånd. Ja, nej, men det passar. Ja, det passar. Men alltså GUI det var ju helt fantastiskt, ja. Men det är ofta att du tar så att det när så är det mer sibundna, alltså haunen och klaxor haunen tvörar alltså ofta en stinch måste jag nämna om det har som sen att sen det äldre tog till och så femsen är nog slängt att det nu gott nog, men GUI alltså det vunnet så mycket nekva att det är ett halvt som är stort. Och jag vet inte om det är vi förstöra. Jag ser inte att jag pratar vi snackar. Nu är det inte HP GUI. Nu är det inte KUI GUI. Nu är det ju vuxingra. Så det kan gott vara att så rätt sövligt är det att dottiga synter attrum. Symten av tarjorsök att GUI är stilmar. Alltså som GEO, ja. Sjån det är GEO en parstra av Wichinger, en stor parstra av Hitler.
men att det var en glaslig toy för att Amanda kanske en lite fälla. Alltså ja. Alltså Amanda kanske en lite fälla men nu är det den störst. Du är ju du känner ju väl till heter history att nu för jag flott dem över att komma fram här på YouTube. Det är en onkel Jóannes Jakobsen som jag har funnit. Ja. Anna, vi har funnit fram av Faro Soccer till er ju och Marne som har samlat en rikve av gamla mynten och häftar att ta fotbollsläggare som er och till er Sean och Jóannes Jakobsen vi har fram här och YouTube till Tickums Lusta i poddversionen. Tu spurningen är så och HP och G och 5s någon tu så vi en pasta och HP från 0-4 till 0-5s så var så en tur till VP och 1-5-5s och kom så att till HP 3-5s till och vi 5-5s och så en tur till taxugaj tu är ju den stora kaos som på att så har vi ett staffest i Fodra så och HP ja och HP jag tänker väl samman allt det. Ja, akkurat. Men det gör det. Lämna bara vara allt. Det gör det. Men man ser att du lepa inte. Du är stöd att föra steg. Du föras att du fram. Öster, väster, norr och sur. Och så kommer du att till HP och i Nutschalfem. Så då har vi nämligen upplevt en rymlig stor pass av stora syn i Tja, G och det har vi sett haft en mer så därför att komma in och sätta det. Det är fan något spännande att ha till det, Jóannes. Ja, dejligt. Yes. Så är det här gången. Från nu till att så tidigt forskning vet du att nu visste jag att spåren var 5 så att jag visste okej, kvar var jag egentligen i forskningen? Du att det visste jag faktiskt själv. Så jag tog bara en liten graf och sätter tullen in och håller det fram. Och här ser man till att det finns följer via YouTube så är det blå i liten till så HP och han ja, det måste vara absinkul, nöglund absin, myska absinkul till så G och om vi ska gräva för tecken som kanske inte suttar med den här så är HP, det är rymliga stövor, det är annan trea, första plåset, det är typiskt lite, jag har åktig kicksat det här 2 år utav 20 eller 19 år här, det är satt och 4 plås, men det hoppar sig inte upp och ner, särskilt i forsen om här det är kända plås, 4 plås, 3 plås, 2 plås, 1 plås, och så kommer halvfemsene. Ta kämmer en jag vill kalla det för en storhetstöj tja GUI och sälja 3-5 till 6-5 här där vinna 4 år arre. Men du kan inte göra en 20-årig skuld eller 25-årig, va? Ja. Ja, då borde du ganska ditt 8 år och 3 år att det är så att du tänker att det är graf någon från en sånt fors, en fors, 2 fors, 3 fors. Ta GUI för mig. 3 fors. Här står en drabbjörn för mig, ja? Ja, så är vi truskaft. Ja, så är vi truskaft, ja. Jag kör väl inte lite. Ja, det är så det är. Så ger vi vann 3 fors och hoppa 2 i 3 fors? Ger vi vann 3 fors, ja? Det är ju skit i övrigt. Hoppa 1 fors, 2 fors. Nej, jag lägger mest att det är trust. Jag ger alltid ordna och när dörra paus i arbeten så är för att vi känner att det är bra att det är en fejl. Det är ordna för det. Alltså 1 fors, 2 fors. Då spalte vi HP. Blir mest där. Nu kör 3 fors för en nere utrådda skola. Och tog vann GU. Jag har en fördel av förra sockerbarna vän och Kanada. Det är bra att GU vann 3 fors vid Nujanstion. HP hei Ajansti. Det var kanskje å huske det, hvordan spør det til Ajansti. Men det var også kva til at faktisk så spalt tar man vann fyrre døven, det er sin lengst kjøren i Jóannes, men da fikk man 2 steg, ikke 3 steg til nægge som var urbis ut av. Det var nægge som er fullstendig helt langt fyrre, det blir ikke et haktølende heppen, så altså hvordan spør det til at Stine er så lat, det henger skjermen heppen, så kom tanker. Nægge Jan-leiter, ja? Ja, nemlig. Jag hugger säga kanske att det ska tasta in det för saker men så kommer ju tankar om det. Det var ju sån överse för. Ja. Tack kommer vi när det nå här på. Men jo jag tror ju för så är det så sån övertepa inte. Så är det 2 år i första någon att vi vinner men HP vinner så här att de mot 5-4 när mot Tekka 5-3 det ganska kört. Men HP är det rymliga stöver och GU hoppar sin upp och ner till ta väl som är det GU. Så det är kvar för så att Ulja groft en grov mynd av hesum tui at ta við jack of femsen so verita nemla ølja í kanna sjá vandla til er altså 1 og 2 HP gear og typisk gear sum at der ja men at det hatt er vel R2G cha gear tíran chiva so slett on chiva so ja í verhøv t
Det är min sesson som skriva i eller ja fortalt mig Lucas Bunge jag fick så skriva ända att jag spurta beinlei så när så runt min sak på beinlei skulle det vara men det var nämligen att han är han som HP fick på du heter HP vars ja visst nej då han som HP fick på har minte spärra och hur så irriterande det var han irriterande minne om ge och i tog att ta var ta var lugga som tann most of så var så torfer jag har bet till att ta var bara allt det går i så 15 då. Ta var hans minne från i 15 om ge och ja ja, det var det. Det bara han bara konstatera verkligen. Akkurat. Det var det. Men jag hugger efter innan huset det snon, Jóannes. Ja. Och har standa sig bättre innan huset stöst någon. Tar rejs första grafen nu här på visa att det är både det som vi ska göra med mig. Det är innan huset stöst i mitt linke och HP från 95 till 95. Här har HP vunnit 90 stöst i mot GOI. GOI har vunnit 50 stöst i mot HP. Och 6 är det enda i alla. Ja. Så HP har faktiskt haft det helt okej vid GOI. Immun till att man hugger om att ge vunn i halvfemsten om man ska säga att och i gasaregen som typ lär säga Jóannes. Ja. Så kanske är det är det inte skrift att säga att jag så tar vunn i kappingen så det vill ha jag tror lägga mot early, va? Ja, nej halvfemsten är alltså ge i är halvfemsten så snack om att du att för att smast att öttmaster där vunn i är så vänslet. Och så här där också andra plats och tre plats och andra men alltså GOI 8 halvfemst tror jag så och så är det några stäva kampgar i snär som det nog ganska förfärdra men nej här är vi var ju GOI så mycket goer och jag tänkte det är sjön den vi individuellt like my minns Jens Kurbachan där John Pedersen var SNV och Smash Knutsen och så är det likar som är faktiskt short lem visst det var GOI alltid sätta samman vi undrar ju ja alltså är hej en sån här mening om det fel att det som är grundläggande för GOI det har vi varit det att det har haft något några utländska vänner där. Alltså jag sa de enkla något heter onklingar och vänner FMI så sort of thing här. Och det var ska man säga passade svärcher och hade sig det här magliga förske ifsar i höver. Mm. Det var väl som i lunche och gissle var själva ens med inte väl som jag heter som enkla. Och det bara något som är halt. Jag tycker att gissle samma örnar som östländska vänner nu. Har vi lagt en sån här positiv ska man säga fanskap ut där att det har haft det finns ju inarbetat en större vilja i motlag till andra liv som var tillta alltså det var mer ergeri för att bruka ett år som jag alltid har lugnat brukt för och det var aldrig års för nej nämligen det dockar jag bara upp knappen till jag vet inte om du ska stäva där i språk nu nej du blir inte omkänkrat där nej jag tycker att jag finns inlagt en ska man säga grundläggande hockbor och en öjliga gåan vänjare moral det är säkert på att det vill lyckas för grunden. Och så kan man så säga att det är ganska avkvörst mangla några profiler, några typer som har analys. Och du nämnde alltid, du nämnde en smarsten som han får in normalt när han är. Du nämnde han som till här. Ja, Petersen var här ägstna på akkurat punkt. Men jag tycker att det stora, det har vi varit det arbete som vi har lagt ut där. Från de utländska vännerna, plus att det får en öjla goa vänner till Göte som heter Johan Nilsen. Ja. Som är öjla väl fyra rent taktisk, inte så, ska jag säga för annars aktisk minne ganska. Men det är för att tacka som, han kommer att se honom, det finns ju något ting. Från de utländska vännerna blev vi att detta att det är gissla. Det är en sån här mening. Man har hört ju om att det var inte en fjabb i Estra, det var inte att det var ju. Ja, det skulle nämligen inte spela det om, Jóannes. Det var en att det är ryktet som jag har ju hört om GOI. Och vi häftar sig eisen tar ju Esos som unglingar spalt emot GOI så tar i sista 15.00. Det var ju nämligen att GOI var alltid väl fyra fysiskt utan runde fjallet upp och ner. Det var så att det var vant då.
Ja ja, det passar men är passar det? Nej, jag vet inte vad är en myt men hur vet man pushar runt för att för man ser ju man runt för att det kommer att just av legal men men nej jag också är mer om det är man vänner det här är en annan grej va. Och det behövs inte vara att det fyska fjallet, men jag tycker att det är här vid rångstan och öka så här. Men mer att det är moralen, arbetsmoralen och att det är ångad i Tjupet. Ofta när vi snackar om bostäder, ja, det är fantastiskt. Och det är att köra om man så långt rätter och är det så klart att lycka att köra som det säger. Så jag tycker att det är den vägen där det finns ju öjliga negv. Vi går fra time om östländska vänner. Det är något som jag alltid är vet inte om det är så, men det är något som i omynd med gott kan ha varit det. Plus det att det, nu säger Jóannese. Mm. Så Potter kommer här. Ja, han kommer att han. Och det är som Jóannese för att han ska lagt grunden under att det utifrån en taktisk och sjönar med det blev alltså inte skila bättre fotbollsspel än bära renda och sparka lätt. Ja? Nu ska det ske att det här görs det med nästa vart. Ja? För att sätta det i sin perspektiv. Att han är som är som skila går och spelaren är och ägna är som skila går att det är att klara att finns ju öjan när vi att du gör det nice. Det är därför ska man inte eva stå och vilja med allt det här med alla. Och så att det finns ju en runda vänner som är ja, allt gör oj så så kanske chilla går. Och han var så nöjd och så vi rev ni och Johan så kommer så på och då vinner där dubbel. Jag hade angått det var inte det dubbel alltid det är ni här gripen allt där. Ja, eller grip ja akkurat. Ja. Grip, va? Men jag hade nu att du fortalt mig snyggt flott för score så må jag komma. Ja. Man ska heter en vi det är skott grön om en shot. Hette här är inte måltagaren om det skulle vara. Nej, akkurat. Men jag hugger så efter målet och tar sig ett mål. Kanske är en skruvfall här, men det tycker vi inte. Så han dubbelcheckar. Ja. Det är målen som HP skårar, mål som kommer emot det, tar sig inte som mål tappt i Fair Soccer, och som mål munren. Och det här är kanske en tabell från 95 till 95 här, men inte för att lagt utblick. Så jag samlar jag samman så att man kunde få ett utblick som har lyssnat lagt där. Och där man kan se att det är att rymda jauner i vår tutsch och arnas. Det är inte stående munren att ge och ha det. Så det ger vi alltså allt det som är fram till tar jag för att gräva mig ner i tölnet. Det var det att det är en ordentlig god årsök till att ta vara kappingarstrym med den geo i hapet till nästan ett hack till att ta sig in och ut här. Och här ser man det här i malskåra och malskåra är det 13 mal av mone ut i, alltså till 460 mal hapet och 423 mal geo. Geo är en luttla kedliga period här i 65 som kan ha varit avvarskan till att det som backar sig ner här. Men mal kom emot en mal tappt som den vill åra här till är ju 206 till HP och 206 till GU. Så det vill säga att den malmrunden som egentligen är värre i mitteln, inte mitteln HP och GU tar det spalt mot kronor, men som samlat mot ödlande ju, det är att HP har en plus score på 230 mal och GU har en plus score på 260 mal. Så bara 13 mal är en så kommun är mitteln mal skorra. Så det är det stått lite alltid jag också räknat. Jag har glömt allt om GU och HP. Visst, det är när jag la mig eller djupt ui mer till att det var så tatuin e-hugnig av fotboll. Det var först 0-0 e-hugnig av fotboll till förrjun. Men värt han näka om att HP ettla GU var en mer offensiv ettla defensiv forsa alltså tillspall. Det minns du näka som den näka som kommer fram till att här tar i sitt tandspunch, no? Nej, alltså det är helt en stor monument som är minst. Nu var det sån inte ju har jag 85 helt där, men det var en 2-3 år i Klaksvik och så var det faktiskt 2 år i Vaje. Så om jag vill ha på ödlas i Arne här så är jag 12 år. Ja, så jag hoppas vi vill ha det. Inte så så gott ut. Så jag vet inte. Nej, men det är ett synder att du som är snart om framman om den. Det är ett synder på den posten och skiljas på den posten om att det är ett synder för hennes aktiga. Att det får till stryk nu i rum som är att han hjälna. Och hörde jag en trick på att tingen bor till. Alltså det var
jag svekar. Alltså värta bara upp i höttmunch att han eller var det alltså fysiskt spel för det eller så. Ja, är alltså är haltet då att det här var värre fysiskt spel för 4. Haltet. Och jag hade isen att här här var då öliga väl alltså där vet vi det alltså ringt fotbollsli överhuvud slett inte det var fantastiska typer alltså goda fotbollsspelare jag nämnde ju han att vet det var mangla ganska malman och I white alltså var ice malman ice point malman men jag smashed Jimmy alltid att jag tror det kan ska av som mål att ord där finns ett system och men så är det alltså lokala jansgruppen här alltså här vad har Daniel det var Jag vet jag har en utsikt över nu för lite så tack vi kommer färdigt att prata. Ja, akkurat. Nej, jag tycker bara att här har vi ja, jag brukar en sort och sen till hatt år, det var ganska allt är sen mer tentrar än men om vi väntar spurn ju vi on så kräver hoppa bättre än Gary här. Oj, har fem snö. Alltså Nej, alltså vi har hoppet bättre näkastan, det tycker jag allt. Alltså hoppet har vi haft... Marginalt bättre kan jag säga på Tamma. Som man säger, det är ett rymliga jantli, alltså var det kanske mer tekniskt diktigare fotbollsspelare i hoppet, men inte klart så fyllt jag vid position, så jag är ju ädla värda näka hastan. Möjligt, men det är väl eisne... Ädla värda tog jag tog inte värst i hoppet, nåla inte. Ja, tej arne, tej fyra arne, eller tjej, eller kada, fem arne, inte jag vet, det är ju inte smånt. Det är så jag. Ja, det är vi på. Det är fem masterhet som det var tappt där. Nej, jag husker att hopparen har ju alltid snackat sig själva till att vara tekniskt väl fyra och att nog snäck eller välspelande poltliga men jag vet inte mer om det samtidigt och allt och det sånt här var väl ordentligt, det var ordentligt gott och spelade vi fullt men jag hade ju ägst av ögonen bara att det inte var en man och ganska men jag hade alltså hållast att tålarna är äkla jön och jön men alltså det var inte en kjolt om jag var en parstra och hoppet jag kunde fem jag säger att röjna snacka hoppet eller vara bättre än gud det är inte bara det här är inte EU-ast du jas alltså nu arkar du med Lysen Vi nu är som skuldadonker jag är en akademiker i Danmark men det är så en nämligen det är så en nämligen du visste inte en skulda som arkar där som har gint skulda ja akkurat det är player det är inte så smärta nu är det ut Nej, jag husker att det som är damer eller väl vid fotboll till nämligen att ta en affär chansen att ja, nu har vi kört ett förstånd för att nå en serie tjärje så är det så att man får inte som lir och nörsla sig i detaljerna vet du, att kanske ha behövt den där donaliga tekniker och alina, men jag skulle bara känna hölva där nere och ta en chansen eller kvart och så önskull det värde att det här var kanske något taktiskt element vid Johan Nilsson i förhåll till Tavinien så var ju Hoppe och så vidare. Till Martoy är spyr ett ischenäck till om kvar var bättre Hoppe eller Geir Toy. Helt kört när man kan komma runt om med Geir Borg och sagt att det är Där har vi ju fyra massa i dag det här på ett och halvt och hundra. Så jag har fem och jag har fem som Nej, men det är men nu vet nu onkel kan misskilja att dracka som Harper spelar fotboll och hinner i match kämpar. Det är helt i skjolla sig skilja att jag var näka fina bollspelare av Galen Jack 05s. Alltså, så dejlig skål bollspelare, ja. Så vi är inte ordentligt här, men jag tycker bara att det är man kallar för uttrycket tja vujtjinja. Det var ganska det mera det fysiska. Ja. Det är viljen är att vinna. Och det är inte det samma som om man inte har flera fina fotbollsspelare inne och agilin. Först och främst vill jag säga att jag också bara så som jag kan minnas att jag främst. Nej, jag var vänner till ganska Chakoy och Vepe. Att han fick over, det var bara bättre än hinner. Och det är ofta det här som man snackar om, jag snittar framvist om det är lite Då man talar överskott, ja, och det kan ha varit awkward och arch att time om att lie man för man kanske inte var det bästa, men det mentala gör det att vinna lika väl. Ja. Och ta i sida mentala, ta er det bara inte att det till att det är så istället som blir att vi gisslar lums och hinner som kommer att han har. Att i rocknar bara vi att tajra vad finns ju där. Och så vägna
tannvägena att där finns det det metalla ett det det svärka på den går man att köra till ta. Det tär som ju först där ganska tajt att se helt det mest du och för så har det haft det Lucas som iveskott det är ner arvaja från ungdomsåren och att lära något bättre. Jag alltid bara är det och jag alltid att det var gåvor. Alltså jag alltid att man kan inte ordentligt se det annorlunda. Det helst du är runt och så går in i tar så som att det var alltså det var mer bara för det utpensla ångsvägna kvar vår och kanske ha vår bit och krossa den inte jag vet inte om det var möjligt att se men det var ju en myter om att gå runt kom fjallat inte och kvällas och ändvär och ta myterna kom ångsvägna fram med sig och de som var det röjer det illt. Mm. Ja, men nog inte akkurat att ta två sier, men i här vi har, alltså inte akkurat nu är det där och jag är, men för att jag gav ju vardag bara, ta runt bara och ta vad det är, men det är till äggvilja längt väck från verkligheten. Det var ägstna finner fotbollsspelare. Och jag vill säga att det är allra flesta, det är inte nära mittlen som ganska hade sina styrke och ganska ut i fysiska och räknar alltid i eisen att han fick gagnut sina läkare ut emot 100% emot till Anneli som förspallade emot i U15. Och jag blev via bakat, jag blev via halta. Jag vet inte, jag hoppas att jag är vuxen så här. Nej, jag får inte kika, ja. Alltså, jag tycker att jag lovar sig att jag vill göra vitla där. Nej, men jag också... Det är bara något som jag halte och utifrån att tar vitan är lite inne vid att är i alla allmänna rättigheter så kan man säga om fotbollsvitan och det särskilda mentala att jag tycker bara att det finns extremt näck från territorierna som så att det är nyare från den läkaren som kanske har varit som är nyare var nyare rättsnare ja? Så att det kan gott för att kanske det är det vore ju en affär upp in det där runt ju nu men det minst av ju ungling då hade det alltid gav ju så det var inte kört om det var det ju var så illa nek. Ja men vad så gott ja jag tror ju att det som kunde jag spalta ungling så gav det spalta det bästa det. Ah satans hade väl gått att säga jag är ju bättre. Mhm. Ja, Emma ledger question det ju så att det eller ledger continue för det nej hade au. Nå, Jóannes, jeg vet ikke hvordan jeg skal slippe på sjøresen her, så jeg får bare beinleis å si at jeg har faktisk en av luttelig kontroversielle mening, det er at jeg halte at bortsjefen er enkelte arbeidtrøtter som jeg minns at du har, så halte jeg faktisk at jeg har haft de flotteste trøttene, særlig av 15 år, vi leter i atter og sånne gamle mynter fra dem, det er alltid virkelig. Ja, det er trøttene litt gode ut av det også. Ja, det gula och blå var så lite utbrant tror jag så kommer öle var helt öle flotta tror jag. Det var en lite kombination där men är nog så säljigt att det kommer till tror jag så tycker jag att det faktiskt smalt där. Nå. Nok om GU som helt jag finns någon till vi för att lägga fokus på att bestämt där och det var 900 och full offense. Så det var nämligen ett av mest spännande kan man säga där. Intensa kappingar som är väldigt oj nu är andra och har fem stund och säljer att vi tog så om kappingarstríð mellan HP och GU. Men arm för helt ny detalj så tar jag lucka hoping from to HP. Vi söker här är en Jóannes Jakobsen. True to our game of ja, att du har någon ta tips och så vär men som är Julian Jonsson och Gre här Kyle Leo Gunnar Moore, Jan Damberg där tunnen links. Runa Nölds, alltså det är inte ett ussalligt liv kan man på något som helst måte säga som har beställt upp i 1900 och 45. Jóannes, jag hittar till sin hopp någon här på ett. Sigfrid Clemensen är rejst när jag ska inte glömma. Han är helt faktiskt, och Jan Alla Möller är helt faktiskt Sigfrid Clemensen ska ha något viktigt mål i sin Arnon. Ja, men Jan Alla har varit stort allt. Har varit, det kostar något som alltid har nödvändigt det, ja, har varit stort. Ja. Ja. Ja, men vad ska jag säga? Jag var svenjär då. Jag var vänjär. Du var likande vänjär? Ja. Likande vänjär. Jag skrasätter som i går fall. Ja, men Sigfrid är så jag är så bra. Ja, du ständer som vänjär här uppe. Du ständer ju klart. Vi såg när det under punkter. Ja, akkurat. Då har jag varit i Kavarda. Jag har varit i 2 år där först var vänjär. Det var fantastiskt. 2 fantastiska år. Och så kom jag till spalt i 1 år. Och så blev vänjär i år efter. Och det var, ja,
det inte bara på Malmö också då. Ja, och det som vi kommer fram till här på inte Iron vi får komma så länge Jóannes. Det är eller mer slakt här vet. Och jag fick bara huxa. Det är så att du fick tre god kost där Iron. Och att du är väl sjön det mode ge. Men årsöst till att eller mest så två god kost. Vi har nämligen fyr och i fotvars någon då som att du alltid för god kost. Og jeg skal gjøre det rett og slett. Det er en leker som får øye få god kost. Vanlig. Ta passer. Det er ingen evig om det. Nei. Så at om vi tar hette kappingen er borte fra samme løkningene, så tar vi seg i minus hese distner og i minus hette gode kost. Hese tve gode kostene. Vet du hvordan det er disse der skulle til i kjøkkensnitt at det er fikk god kost? God kost? Alltså jag blev sån klocka där så just 2 till mer vid den så fick man karantän att när 2 kost och mer vid den har vi haft ena karantän där. Kanske att fäkta syster sist. Men ja, kanske att fäkta syster sist. Ja, möjligt. Jag vet inte. Men det går snägga det ska spela på god kost. Ja, Arne, nu måste jag inte hälsa här på dig. Ett till, det är per åttonda dist, det är sexan dist och det är två guldkort. Ja, ja, akkurat. Men det är längt i mittlen och det ena kortet fick 80-24. Ja, det var Össer Hansen som bläkade sig. Yes, han bläkade sig bara. När det kom ner, han som bänken, han bläkade sig luft och strålade och fick ett guldkort, okej. Han är ägst när han gav här, alltså han spelade gav. Ja, akkurat. Det är flera spelare, fynspelare vi är, ja. På Kletska är det dem, så han är ägst när vi är här, ja. Ja. Så är man samman så är inte ägst när jag alltid, ja. Men att du vet, det har vi inte. Det hette, jo, men jag minns inte årsdel akkurat, ja. Men du snackar inte om 50, så lät han droppa av en. Nej, jag vet inte, men alltså det är nog fynspelare vi är här, ja. Men jag också säger, alltså, nu kör jag att jag tycker att Jens Marsson där han kom. Ta också är att han har kanske varit en av de viktigaste och mest nöjda spelare där har finns som det bruk för väl också. Nå, men korsen är fria. Jag var Anders. Jag vet inte om det är kors. Jag råkar inte. Jag har finns bara 6-8 kors tillsammans. Ska jag inte förtitta. Du finns 8 kors tillsammans? Hick? Ut av 2-2 distans. Det vill säga om vi minns att det här så fick du Arne hette kappingar ett gula kors per 4-13 dist. Ja, men vad heter det? Du har så synd att skicka lite att kappen går. Ja, så jag vet inte, kan du att värst och sjön det mode ge ut. Det kan vara onkel hissa det upp här. Det var issue nu då i Österspalt vid Österberg vi heter kappen går är men du är in the bullets near here. Ja. Nej, men vad ska jag kan ha finns och kost i en tredjedel där det blir gammal och orska så väl. Så kan så att det samman det ja. Jag har sagt det, men så ska jag nadla det nu för jag lade det. Nej, ja, akkurat. Så länge att öra pausar jag väl heller inte. Nej. Men det är gulligt, det är helt enkelt. Och här var det nämligen att jag blev överraskad av hur favorit skulle vara om detta kappengård. Det är nämligen att John Petersen och Jens Marsen Knudsen är vi. Och jag förbinder det här ju i huvudet som akkurat. Det är också alltid om det är ju Jansgård. Ja. Som är det här som inte ser eisen av han så han som Peter Justinsen som skorar några mål. Ja, några alltså att han skorat allvar här och har haft några flera landslagsspelare var det eisen ja faktiskt. Jens Rasmussen var här, Sven var här, alltså Marcus från Stärke Fyrar, Pappe Adrian, Rune. Han var lägger priority här och sen Kjellver och Jesus. Amivetland så öde till Erland. Erland tvär för oss att han tar. Han var alltså teknisk spelare. Och nämnde du, ja som Peter nämnde han. Ja. Pappen, ja. Han var ju alla var också spalt en eisen som svipar, ja. Och han finner det till, ska man säga, bergplatsen här. Ja. Och John Peter Olsen, han var eisen. Han var en av lasten också, den här eisen. Alltså det var flera alltså, som var rättliga gåvor. Och då är det inte nämnden nu här eisen. Ja, Kelin, jag vet, det är supergott folk. Och Henning Janskort, den yngsta av Janskort-batchen här. Han var ju eisfantastisk. Ja, det var så mycket av Janskort som är vid i ben av hemsen. Jag vet inte snäggt om det. Alltså Daniel, och Magne och Henning. Ja. Det var faktiskt rymden näck vi hade. Så var det Jan. Jansgård, Elsepatje.
Ja, han har varit ju vid början. Han har varit ju vid början. Han spalt inte så nekv. Ja, men han enda, eller enda, ja, det är så exakt. Men han var samma i Abraham Hansen och i Sleipner och i Svörd. Jag hade massor av ställning här. Så han var helt god. Då var vi omlaget 20 år. Här är laget, ja. Då var han var här. Och... Så vet inte man för maskinskolan också då ända i Angstan ja. Han utfyllde hörde med och Jesus där går med i år någon där band. Men och hur heter för saker så såg jag att Jan Jarskus spalte för nu till först till 6 och för sig. Ja. Och spalt rumliga regler då. Det står ju till han bara spalte två dislika där. Det var upp mot 20 stund och så. Ja, men han visste inte vart ta jag 15 att han för att han är alltså Ronne Gunnarsson nu med nu är det nu jag vet som Gunnarsson vänner till OIF tabla mästare här. Ja? Mm. Och så ett två år att han ändrar han Sverige så Sleipner och håller Abraham Hansson vi ser som spelade OIF och Jonny Hansson vi ser här till ett allier. Men hade det var blev så tryck för här. Och det är det som är minns jag så han som spelade först men jag 15 då så 6 först ända ja. Han stökar 6 först ja. Ja, okay. Ja, okay. Ja, och då så har vi smart information nu så måste vi göra sen. Ja. Ja, akkurat. Ja, ja. Men öle Lia lugga på ett för nu är det sjön där stad nu kommer Öster Hansen till halt det 2 år sedan i 65 halt han tracka till kanske det sätter ni att han efter här men är det för 50 är ju nämligen supertass som du kommer in och att du att hette här är sejanta omfär tar sig att han manglar en distrett och ge och är det ju ödlum faktiskt på alla spel sejanta distrett så manglar en distrett HP behöver 80 stig ge behöver 90 stig Geir hefur vel betre målmum, så tegur sig at om Hoppe skal ha chans a koma fra mum, så skal Geir ui tepa og Hoppe vinna. Tui er minnast til her, man vinner 2 stig, og du vinner ikkje 3 stig. Så Geir skal bæra hefa ein jaunleik. Yes. Men det jeg synes det såleis, at Geir hefur en ringantist, det spela utvettelig mot Kai. Ikkje tui er Hoppe hefur en latantist, det spela utvettelig mot Tepe, men... Lin skulle vinna B2. Och om vi tar att ta första så är det ju att ja, nu kommer det sjön det fyra här på men i minst skulle skora. Jag hade det är dock så säker på att det är Siegfried Clemensen som skorar att HP vinner ju 2-0 emot Tepe i sista distet. Ja. Siegfried Clemensen skorar nu 22 om något och så är det så Andreas Hansen skorar till 2-0 och vänjaren här på att det är ju välkomna till Jóannes Jakobsen som sitter här med mikrofonen. Så är det sista distet. Och Det blev massa spänter och bara hittade ett hacktull. Det skulle fylla vi här på. Geo spelade mot Kaui och Geo skall få oss dig till annars. Alltså är det att jag har vinn så skall Geo få oss dig. Och så händer detta, Jóannes. Ja, jag minns mig tjata. Jag minns det allt av väl. Yes. Så tryckte jag bara. Jag skulle gärna fulla vid drömmen till Jóannes. Ja, men det dumma är att du vet komma upp där rymda tulja och du vet, här var snöglarna att checka tänken om. Och så jag finner det, och vi visste inte om det kan vi vara åtta vid Klagsvig. Men kvart hände mot enda nadisterna tvörare? Jo, sirenan var igång. Tepe sirena, då visste jag. Gack till svartaste. Ja, ja. Det som inte är så tjänade. Och det var jobb, alla tvöra männer och kommer sig grejs. Det var vittlig jobb där. Och männer steg där. Och det var så att det är jävla i Klagsvig. Och så... Så nu ska vi det här, ja. Och det var så att jag fann det och till helvete. Vi tror på att det var så att alla vägen. Ja. Men det hade sirenan gångt och allt följt sig att förra och jobbla. Nej, så bjöds man inte att få annat. Så visste man vad klockan var sny. Men det är intressant det är. Så blev jag vänner i Klagsvig. 6 av dem. Och så John William går in i Klagsvig. John William, han åtte VHS av Ötlundas där. Och så... Lotti bandet från. Och det dummaste av ötlandet är att det är KI skulle så lättlig haft lagt sig 8-2-0 och avgjort dessarna. En Klagstein. Ja, vi hätar så jag tante ägen. Nej, det är vi inte. Det passar inte. Men jag smärste Storbergare. När man säger om att det svär man att det kärslar på sig rävligt av er. Och helt förfärdligt. Du missar FM-hajti och i sista minuten, ja. Det är förfärdligt, alltså.
Men ja, du är det hände ju ta i nu tills med sjukt att Axel Johansen lägger Kai åt det är första noten och så Jauna ge och mycket första noten Henning Gärskor som ger och tar det ända lite urslit och tar mest så ta Berlin ända och Jonas Stie HP vid sätt vi ger ut sätt men ge och ger 34 plus och HP ger 33 plus så ge och ger för mästare men i my vision att Jonas Jag har hukt det sen så fick jag sen riktigt hjärsta för att vi kommer inte. Men nu tar du arga mig så ytterligare, Johan, att det är okej och nu har vi också mot det. Nej, men nu kommer det till den här service som akkurat lyckats rakiskt. Det är att jag var vänner igår i 6 av 5, så har jag nämnt för dig, Johan. Ja. Då hade jag att vi blev nummer 2. Och ta Eitt upp av malurtöket att det i 6 av 5. Jag hade inte att det är för Skype. Jag hade att få att skämma, ja. Ja, Jóannes Stio och vi tappar på mål simpelt ena. Och är ju efter tar bra ut en fotbollssamband till Lånar och säger att det är innan hos justisen som täljer och vart det är 6-5 så var kvar i förra mästare. Det var både på att det är normalt grej. Så jag vill köra när vi är helt i röv med någon vänner och kör en inch. Jag tror aldrig så finns det inte helt i röv, nej. Ja, men vet du att Jóannes, nu har jag alltid nämnt det här. Så jag har bevinnat en dist och har betäppat en dist här på en emot att ge ut. Alltså, to tid, gärna till. Så det är liksom här i jävlar och det är till och inte passet vi tog, ja. Man kan så säga att jag ger ju hölvar har betäppat. Det är inte så att vi är mamman, men lätt affärer. Ja, ja. Men vad är det? Här är ett liv som arkar har betäppat. Prata om den här kvällit här, ett år. Har vi för nämligen två jaunläger och stjäller lyga som, ja, tejst i inifrån det här, tycker du? Ja. Det är en vinnare av fotvarsnål. Det är en vinnare av fotvarsnål. Ja, ja. Hattlor? Nej, Hattlor är inte så. Hattlor var två år då. Jag tror att det var en vinn fotvarsnål. Hattlor, vi vet Hattlor Hansson som vi tar som är fotvarsnål. Han är gåvor, men han var två år då. Jag tycker inte han var så gåvor då. Det är värst av det sunda fru Johansson. Det är en lörst och inte. Skåra i Moderhape. Ja, jag blir 8, tror jag, för varje anledning till Moderhape tar. 2-2, 8-9. 2-2 och 0-0. Ja, sunda fru, jag vet, jag har glömt det, men okej. Det har aldrig funnits jag nu. Nej, vi finns det ju. Nej, jag är sunda. Nej, så har jag tänkt. Därför tror jag mig slett. Bär att det är en klags där. Nej, två, åtta, nej, man kan helvete inte kunna skåra att det är någonstans. Nå, jag vill öle gärna fortsätta med att smyra salt i Sare, ett som du kommer vid människor gärna, men jag ska lova att jag släpper undan det. Jag har funnit ett varje video, Johannes. Ja? YouTube. Jag var inte kär att komma så copyright, men kul vet du. Det kan vara vid höra Ljone, men jag är också säker på att det är som lust att jag har inte Ljone. Jag är sjönde tonläger och allt det samma, men det första är så nu 1965 tar jag GV, det är så ett brott ur utrottar tygen som hattar vera, eller vad? Utrottar... Ja, kvart är det. Utrottar Eika! Ja. Det är så ett tygintensläge. Ät det sig på? Jag kör det, kamraterin, ja. Ja, vi nu kör det. Ja. Allt det som jag ser John Petersen, Luga, snurrigt i mitten. Ja, han var här försvinn här, ja. Det som jag sa i podcasten, vi hittade en video av Geo och vi tar en flott attraction där. Ja, ja, men som jag säger att nu har vi huxat det, som jag säger att det har haft marginalerna sen har sjöje Geo. Alltså, vi bär i munnen för det, kan man säga, som Peter, ja. Ja. Just det, sen, vi kippar det, fantastiska folk på det. Alltså, marginalerna har varit att här sjöje, att här vi nådde på mål. Ja, då så här då vi packar och har halkor grev kanske. Ja, kostoj medalj. Ja, smarten. Och tar life. Och ja, smarten, ja. Ja, så ska jag smalen. Ja. Ja, nu kom det. Oh, have to nagga du jubla så läs. Att det var en god jubel sen. Ja, så att det pika så läs. Ja, ja, nej. Jag bättre när ska alla dörstans. Ja, men det minns var 6 av 5, så vi vet att det kan vara en av oss hemma och ett halva eller till. Hatta var det straffe. Du sa att en TPR gör det straffe. Hatta var det straffe, det var inte. Ja, det var en väg grej.
3-0 och sen 2-0. Ja, när vi visste att vad Bonner var så förfärligt stor och Lino då isen att han bättre och ganska mindre gå. Så Jonas vi är han då ganska skiftar. Ja, skift. Han dansar, han dumpar på dansen. Allt att det går så inte jet. Nej. Jag såg ju Oli där, han var ju mest känd för det han var ännu så hit att han vann ju sex av FMI, att han tog Brighton sen och allt det där. Han var ju ägstnig, han var ju ägstnig i Göte och hur kan jag säga. Men helt du skulle inte snuddas, nu varst du inte vi i HB 8 av 5, men HB är en som följer vi skulle tjönt inte snuddas för det som tyvärr att HB har tjönt ägstnig ett gammalt video. Det är inte riktigt att följer vi kan hända till det så kort något gammalt och det så är, men vi bara runt att jag är så bäst på sjur. Ja. Nej, kan du? Alltså, lär? Halt kraft, jag skulle få ha det ägstnig på en snabbt och att det är kvar så jag. Alltså, jag tror inte att det är tjattare här på en vi har. Nej. Att det måste kaja mot av er, kanske, det tror jag. Allt detta var arg ofta för en stav han har begreppna, kan det inte passa? Och fan, jag var skall jag vänner då vi tappade det där. Vad som kan ju vara? Ofta för en färsk kaj då. Vilka alla mörskar? Nej, bland det ganska. Värst och jag var om du var spärs och smyr med mer salt så. Ja, det gör jag. Jag är tolt. Jag vet. Och igen, här var vi har missat här. Det är lite bra. Jag har alltid väckrat stäpet. Det här måste vara stäpakapitchen. Ja, nej, chippy shit. Det var Ich lachte aber du, ich so fotograf stund att vi happa oss lite. Ah, Jeronche, tolt då. Det var gott. Det var gott. Nej, nej, det är också alltså nu bara vi där pratar. Alltså, hvis jag var bara lite inte happen så så spelar vänner jag. Så jag har kanske en tre ever matter du tappade på Mahler tog, ja. Ja. Men som också få lynch att över all upp sin där skåra slarm. Nej, nej, United tog vi där och klock så väl. Men jag har haft näck värre manniken att hinna vända här ner. Men det kan lyckas gå och skjuta. Vi tog det till att du har på linje, ja. Det här är inte att det var en vanlig mannik. Nej. Och så är det, och vi ska, nej, Gail är akkurat samma. Oj, det går följt. Där man ser det, det är inte ganska armigt man ser. Men man minns att lycka att man var armigt där, att... Nei, veldig jeg går i. Om jeg skulle spørre til Bæsus rett til feltet, hva er han Habjørn og Femsen som minnes best? Habjørn? Ja. Hvor kjemper han først frem og minnes ikke der? Er det han som lever i hard? Nei, men altså, det er som er, og i min nerve som har vært nok så, altså, jeg vil si, ja, alltså nu tog sig marginaler upp här. Det är sån är som kom till som körta. Jag känner sån original som färs runt med Leo Lee som tog till dem men. Ja, nej, det blev vänner då står man helt om då tar det inte som spelare då var jag sen. Alltså jag var bara jag spelare. Ja, det är sant. Det kan ju nog så här på nice to lose in my heart and. Ja, ja. Och just something. To and I hope it might is det hans roe, att hans roe är så. Jo, det är det. Bröjlig för sig då. Men du, Oppmar. Last spel i Ramna Gud. Så vill jag slut. Oppmar och Dias. Men du, du spår ni grunt här. Nej, jag huxar öjl. Alltså, vi ser en originaler hapjär. Så detta då har gått några år. Ja. Ja, det är rock när vi inte får se under arke, men under varje värsta läckning. Nej. Nej, argumentet som är simpelt inte att kunna vara en fälla som jag har bursat av. Alltså inte bara det är han. Och han var tålande. Och det är så kan jag kan gott ta hatten av för något. Han var ju inte självsagt att ta bilder vid att han var yngre. Men han struttes och kom till så rätt. Alltså sättningen är det ganska. Ja. Och jag går och fick en fanastika malon. Det är det ena parstret, men det är det ena skulle minnas till. Det är det att, och då kan det backa att lösen till forskarna, att han var ganska en av dem utmaste till att hjälpa till till att fjällen hötte allt och minst annan röven på att nu i vanskorskarna, alltså fortsättliga. Och han var väl förmör ägstning och var alltid nämnt och sånt här. Alltså det är så att säga att för åttan till att man levererar av ötlån så har alltid ägstning att
för hopp här är extremt viktigt och kanske det kanske är det först nu så syns det nog främst när du jag är minns väl i sånt då var formar is det onkel då. Och ta halt det alltså vi var jag vill gjort i öll till att vara med kontroller och chipa för tilltug och oss olika ting här. Och shout out till Elias Anton uppe i Färsledalen här på Stigdalen. Ja ja, så vet du. Kaffe maka en jammer. Ja, han var unge med att ta och så vet du. Och jag tycker vi att visst det blir arbet så väl ta. Alltså det är skickta hopp över till hoppet vi så typ där. Och det är så säkert att vi hade så kanal ner. Ja, nu sitter vi och pratar via Zoom så är så inte det som tema. Det är att dockorna som är komna upp i malen att han fyrt det. Nei, det er ikke å ta dere, nei. Nei, nei, og sier ikke han, du blir vennlig nå og er i november til å komme han gjør. Så her er det på alle kommer å sjukne her norra for det. Ja, må man si. Men, ja. Ja, men nå, i må spørre det så løs at vi ikke får stedfeste etter å ha på vars på arm. Det er aller syste spørsmålet. Det er bare hvor gøy spiller vi av 15 noen som du minnes. Det er en gøy spiller som du liksom kommer først i tanken om å ta i seg gøy av 15. Du kan ikke godt bare si at jernsgruppa er kjenner, så sier vi det her. Nei, ja, nei. Ja ja, alltså alltså Magne är för mig ganska tamma och Daniel vet du kanske man kan andra men Magne var det är snir irriterande svärt lost och Chris Jacob Brella you just for three of it la. Så han är väl och jag menar postet att jag kan ta Erik är man säker på eller jag vet inte ganska ganska då fick Ola kost i motor honom till det skulle jag sätta mig. Nej, jag tar vet inte. Nej nej men jag husar Nu må man minna til hva vi snakker om, så legg frem han undan. Det er alltid det som du sverker. Og ikke mat på en negativ måte. Ja. Og Magne er vel... Magne er vel uimidlen på det. Og Magne er... Magne er den eneste spillere som har klart å ha felt meg utenfor Vøtland. Det er en av fire Magne som er bort. Han har brått beinet. Jeg var venner i KV. Jeg var lukket her om lai 6 eller 5. Og Gunnar, Malmar Tjokken... Så solen skein i klaksug det klappade den där nere och Gunnar purra förrör han måste ha cap på det där sol i ena och så ska det drön i vid capen då och fan är för denna till fotlar för er för på ett omlägga rum nej det är som gejspelar skjuter ja och han visste jag så jag hade när ju plan ska helvete den där stopp att han vågar och så var ju sövn attarna från in så det bunch nog Så är Magne, då att se om jag kommer den här keppen ner. Han har bara stundt en kruck i och vis. Så jag tatt om kruckna. Allt vad helvete. Ja, ja, men till fyrt. Så rätt av. Så rätt man att köpa så får man vad gör. Cool. Jag finns det. Ja, ja, ja. Hade en sån så va. Det är gott att inte köra mig själv. Nej, jag får gärna för sitt lag bestått det. Ja, det är egentligen det. Okej, bortsen här då. Helvete kjem den stora stjötna som är Vilandskron och allt det där då är maxat av vortsnar och fan det stajt i knallar en bein utan om en kruk. Nej, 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 hos klickar kan det bli va? Men det är så hård att det minns det inte akkurat, men det minns akkurat det här, men det var så att så hård det färg och jag kan bara flänna till det och det var förbannat skrik, så att det säkert är med att det är gott. Nej, vi ser Magne och Gunnar till HBR och GBR nu i fönstren. Jans, jag har alltid för att säga att det var till höjre att det nu är ungen som har kommit hem och han vill kanske han vill få en kläm och han ska läggas till så att det är. Ja, eller han har ritat in för att deppas ner. Yes, här kan man läsa göra. Jans, jag har alltid haft att det här var, blev sånt där, långt prat, men det var inte ens om man tog en så störst tema upp här på ett, så tar vi er sånt här. Du har nått att kota du två i. Det är rakt visst att det blir kul ut för men det är ju att ska man lägga ut löprot in och fortälla att det blir kul ut för. Där finner du det. Det är den så. Där finner du det. Nej, det är ja. Det är för Jakob Kossar. Vi är inte kvar men vi är för panna knai. Men vi har gått en fjärpare skära och till kom fjärpare skäran så vad signa blev vi att skriva inne vid Lorsasbrunnen till er nämligen att alltså skriva Lorsasbrunnen så är att Jan så kommer färden och hitta till Hacktullen och minnas att det är gamla tunna kanske Janus kan gräva några ett kopp spinn veck och så gamla söner om krukor som kommer in på banan och fettla han med ränner med en kapp till mamma det är sort som framtid vi vet sätter igång så kom vi då skriva in på Fótvarpið vi Jóannes Jakobsen på Facebook Fótvarpið vi Jóannes Jakobsen
Eller så skriva in till Lockon hemmasynen till Jóannes. Nej, inte till mig, inte. Jag svär inte. Det är till mig att sätta mig till dig. Så skriva in till hemmasynen till Jóannes, jóannesjakobsen.com, jakobsen.vk. Jag ska nog hitta efter in till hemmasynen om det här blir skriva. Och så ska jag fortälla Jóannes att det är skriva och vårt arbete. Men om så är så bara skriva in till Facebook. Fotvarpið, vi, Jóannes Jakobsen. Hetta var det, Jóannes. Vi säger tack för det. Ja. Og så en annen fyr. Alt er godt å prate, altså. Ja, akkurat.